Jag har y är lika med cosinus 2 stycken x och jag ska bestämma perioden för den funktionen. Cosinus har ju i normalfallet perioden 360 grader. Och nu tittar jag på siffran före x här som är en 2. Och 360 genom 2, det är 180 grader. Och det är perioden för cosinus 2x.